första kommer vara varför vi gör det. Och sen kommer nästa bli vad vi gör. Och sen sista blir hur vi gör det. Det är det så jag tänkte lägga upp för det känns. Men så tänkte jag att vi ska ha en key pitch för varje. Alltså price leadership, changing leadership strategy så att om det är något företag som bara är intresserade av det så kan vi skicka det och med alla våra utbildningar och få en färdig bild sen. Det ligger liksom med. Så det? Ja. Men jag har bild. Okej. För det tror jag att det skulle vara nog. Exakt. Nu har du. Nu sitter så och sitter. Ja. Helt kort. Precis. Men i varje pitch så tänker jag mig att det ska vara i varje För din egen säkerhet följer här en kurs ska den avslutas med att vi kan också göra det här. Generalalarm. Signaliseras av 7 korten etterfulgt av ett langt signal med alarmklokkene. Men då först... Ved alarm skal du forholde deg rolig og avvente nærmere ordre fra mannskapet. Ved en nødsituasjon må alle ta på redningsvest. Barna først. Viktige symboler. Är det bara crisis leadership? Redningsvest på boksen. Generell ledarskap också med Redningsvest på. Redningsvest baby. Evakueringsstasjon. Utgang. Redningsutstyr for passasjerer. Redningsvester befinner seg i skap over setene. Redningsvester for barn og baby befinner seg på følgende plasser. Och vi principbaserat Påkledning av redningsvest. det kan vi Ta vesten på som har jakke. vad heter det på engelska? Fest klikkbelte og stram til. Fest skrittsnora fra beverhalen til spenna på underkanten av vesten og stram til. Trekk heftet over hodet og stram til. Redningsvesten er nå klar til bruk. Påkledning, redningsvest for baby. Start påkledninga med åpen klikksele og vest. Ta på hetta, fest klikkselene og lukk glidelåsen. Fest klikkbeltet, stram til, knyt igjen snorene. Livlina bidrar til å holde kontakt med barnet. Montert lys aktiveres i vann. Evakuering. Fartøyet har 2 stasjoner for evakuering. Gjester befinner seg på hver side av vakter. Minner om at røyking ikke er tillatt mot dag. Takk for oppmerksomheten. Vi ønsker deg en hyggelig og behagelig reise. Ja, min typ. Ja, det tror jag. Ja, jag tror jag inte det. Nu, så här.
Nej. Vilken ut är det där? Nej, ja, men då tycker jag att det faktiskt är rätt. Vi har mer tid för att det är ett par belopp på för oss. För glömmande ungen. Vart handlar vi den? Vad sa vi? Komplex? Det här. Ja, precis. Om du kollar på den så har jag tagit med första bilden. Det var ett tryggare. Sen kommer det kötta på lite grann här och där. Gör det mycket. Ja, okej. Var håller jag? Tack lov, jag tror inte lov att titta där. Oj, hade jag fått lov. Är du kvar vid det? Har du kvar med andra eller? Ja, det är det. Ja, sorry. Har du andra? Säger du det? Nej, vad andra för det? Ja, då det är väldigt viktigt. Jag får liksom tjäna på det. Ja, men gör det. Ja, men det skulle jag inte. Men jag jobbar på med det här. Så det är klart att det kan till.
kommer det her litt til. Vi kan ikke ha det liggende så der. For å sette det. Snubler. Ja, så klart. Takk. Her. Skal bare snuble på den smadis. Ja, vi vil ikke ha Ja, det er så plutselig jeg hadde en liten av der. Jeg har ikke... Jeg vet ikke at jeg ikke... Jeg hadde jo hatt der for det første. Men jeg tror ikke det var mye. Ja da. Her går jeg. Du har jo på det. Ja, sjekk ja. Ja, men jeg hadde 2 kort igjen, og det var ferdig da. Du har juksa. Men det var avslørende.
Nej. Nej, Korea. Det är bra när jag sitter på den här kanten. Jag vill bara så jag sitter och väntar så att jag satt på kanten. Ska jag flytta den? Please don't forget to press like, subscribe,